De tre män i 20-årsåldern som skadades allvarligt vid en skottlossning i Helsingborg igår kväll har kopplingar till det kriminella gänget Black Cobra. Ingen av männen vill berätta vad det var som hände, säger polisen. De tog sig själva till sjukhuset. Två av männen hade knivskador och den tredje hade skjutits i huvudet med vad som tros var ett hagelvapen.